så här. Vad är det för? Fasoppen är bättre än den i stolen. Fem kronor för en spårum. Vet du att det tar längre tid för en som har glasögon för en att få den att gå? Det är bara för att han står så här. Fem kronor för en spårom. Vet ni varför det är ett likhet mellan på morgonkort och det är gräs? Alla vill sätta på dem, ingen vill gå ut med dem. Det är lyxfilm.
Micke, vad gött för dig. Åh, alla vänner kommer till sig. Hur är en sån skap till dig? Om det kan vara när de kunde. Nu måste jag vara jävligt gott. Så. Nu är han uppiggad. Du kan åka hem till Nalle. Nu är du uppiggad, va? Du kommer till Valle. Nu kommer kunderna på ingång, Micke. Oro. Claudia. Vem tog upp dig? Nej. Hallå, ja. Det är du inte där. Vad synd att hon är, men det är klart. Hon är upptagen, tror jag. Hon har kundbesök. Hör Claudia!